Oromernas kamp, en lång resa mot självbestämmande. Oromofolket, en rik skattkammare av kultur och traditioner. I århundraden blomstrade de på Afrikas horn. Deras land, Oromia, var ett bördigt land. De firade sitt arv genom musik, dans och berättelser. Gada-systemet var inte bara ett styrelseskick utan ett sätt att leva. Det gav välstånd och stabilitet, generation efter generation. 1800-talet innebar en ny era. Kolonial expansion riktade in sig på Oromia. Trots deras motstånd möttes de av överlägsen eldkraft. Gada-systemet var hjärtat i Oromo-samhället. Föreställ dig ett system där ledarskapet växlar vart 4:e år. Fredligt och demokratiskt. Det var Gada. Det handlade inte bara om makt utan också om ansvar. Varje generation hade sin roll. De äldre erbjöd visdom. Unga krigare försvarade landet. Kvinnor hade viktiga positioner, vilket säkerställde jämlikhet och rättvisa. Gada betonade försoning och konfliktlösning. Det var ett system som värderade varje röst. Men detta system var mer än bara en regeringsform. Det var sammanvävt med varje aspekt av oromernas liv. Ekonomiska aktiviteter, sociala sammankomster och till och med andliga övertygelser styrdes av Gadas principer. Det främjade en känsla av enighet och solidaritet. Kolonialisternas ankomst rubbade denna känsliga balans. De införde sina egna styrelsesystem och avvecklade Gada. Det handlade inte bara om politiskt herravälde utan om kulturell förödelse. Kolonialisterna försökte kontrollera varje aspekt av oromernas liv. Året 1889 var en vändpunkt. Menelik Tue, kungen av Shiwa, slöt ett avtal med Italien. Denna allians fick katastrofala följder för Oromofolket. Meneliks trupper, beväpnade med moderna gevär, inledde en skoningslös invasion. Oromofolket gjorde motstånd, men var chanslösa. Byar brändes ner, familjer splittrades. Oromia, en gång så välmående, störtades i mörker. Förlusten av deras frihet var ett hårt slag. Men oromernas anda var inte bruten. De vägrade att låta sig förtryckas och fortsatte att kämpa. Drömmen om frihet blev ett ljus i mörkret. Kampen för frihet. 1900-talet förde med sig nya utmaningar. Etiopien under olika regimer fortsatte att förtrycka oromofolket. Diskriminering, kränkningar av mänskliga rättigheter och ekonomisk utestängning blev normen. Men oromofolket gav inte upp hoppet. De organiserade sig, de protesterade, de krävde sina rättigheter. Från fredliga demonstrationer till väpnat motstånd, de utforskade alla vägar för att göra anspråk på sin rätt till självbestämmande. Frihetskampen krävde ett högt pris. Oräkneliga oromomän och kvinnor fängslades, torterades och mördades. Deras offer inspirerade de som var kvar. Oromofolket visade enorm styrka i sin kamp. De trotsade förtrycket med orubblig beslutsamhet. Mitt i försöken att utplåna deras kulturella identitet höll de fast vid vilka de var. Deras berättelse är ett bevis på den mänskliga andens styrka. Men deras kamp handlade inte bara om mark eller resurser. Det handlade om mer än så. Det handlade om rätten att existera. Rätten till självbestämmande. Rätten att bestämma över sitt eget öde. En öronbedövande tystnad. Trots omfattningen och varaktigheten av deras kamp har oromofolket ofta ignorerats av världssamfundet. Mäktiga länder som är upptagna med sina egna intressen har blundat för oromernas lidande. Denna tystnad är öronbedövande. Den talar volymer om maktförhållandena som styr världen. Den avslöjar hyckleriet hos länder som påstår sig försvara mänskliga rättigheter samtidigt som de ignorerar lidandet för miljontals. Världens likgiltighet får allvarliga konsekvenser. Den ger förtryckarregimer fria händer. Den tillåter människorättsförbrytare att agera ostraffat. Och den berövar oromofolket den värdighet och rättvisa de förtjänar. Världen måste vakna. Den måste erkänna oromernas kamp för frihet, för rättvisa, för rätten att existera. Andan i Oromia. Trots alla motgångar står oromofolket starkt. Deras anda, härdad av eld, har bara blivit starkare. De fortsätter att göra motstånd, organisera sig och kämpa för en bättre framtid. Deras kamp är en inspirationskälla för alla som tror på frihet och rättvisa. Vägen framför dem är lång och svår, men oromofolket vet att deras kamp är rättfärdig. De hämtar styrka från sina förfäder, från sin kultur och från sin orubbliga tro på en bättre framtid. Världen må vara tyst nu, men oromofolket kommer inte att tystas ner.
Deras röster kommer att ljuda allt högre och kräva rättvisa, frihet och självbestämmande. Deras kamp är ett bevis på den mänskliga andens odödlighet. Andan i Oromia. Tack för att ni tittade på Oromernas kamp, en lång resa mot självbestämmande från Bermado Media. Vi vill tacka alla inblandade och våra sponsorer. Break, prenumerera, delta och följ oss på våra olika plattformar. Alla rättigheter förbehållna 2024. Bermado Media.